3226, sträckorna AB och CD är parallella. Det vill säga att om vi har bevisat att de är också likformiga då, den här triangel CD, om jag kallar den till E då, triangel CDE är likformig till ADE, ABE, förlåt. Ja, vi kan väl räkna genom att använda topptriangelsatsen. Därför är det inte sidor, inte sida. Vi ska basen på något sätt. Vi ska räkna basen. Triangelsatsen. Transversal om det är sidorna av den trianglarna som vi ska. Inte den parallell travers då. Inte den här. Ska vi titta. Okej, A dividerat med B är lika med lilla som är X dividerat med 3X. Det står där. Så A dividerat med B är lika med en tredjedel. Det blir ett den där. Om vi multiplicerar med B, multiplicerar med B så har vi A är lika med en tredjedel B. A är en tredjedel så långt som B. Bra, det är sant. Det här är sant. Ska vi titta på B nu då? Och det är naturligtvis att det ska vara tre gånger så stor. Därför A dividerat med B är lika med en tredjedel. Så om vi multiplicerar med B igen då. Multiplicerar med B igen. Så har vi A är lika med en tredjedel B. Och sen om vi multiplicerar med 3, multiplicerar med 3 så får vi 3A är lika med B. Den här blir 1. Så det betyder att det ska vara 3 gånger så stor. Inte 2 gånger. Så det är bara den här påstående som är sant. En liten topptriangelsatsen.